Letar du efter någon? Kompis Sofie Bergström, men jag kan inte hitta henne på tavlan. Ja, jag känner ju egentligen inte alls till huset. Vi är bara här för att titta på en lägenhet som tillhör några bekanta. Ja, nej, hon måste ju bo i andra hand eller någonting. Mm. Har du låtit göra några fler så fiska fram dem också? Pappa, kommer du? Du, jag vet att vi har mycket att göra, men jag måste sticka ändå. Alltså. Visst. Ja, vi ska inte hemma i skolan. Och sen då? Ja, sen kommer jag tillbaka. Nej, jag menar, vad ska de ta vägen sen? Du säger själv att det är lite komplicerat att ha din exfru och Åsa i samma hus. Jag vet. Jag måste fixa nästan så åt dem att bo. Jag ska snacka med Susse om det sen. Jag kommer tillbaka så snart jag kan. Okej. Okay. Hej. Men du deppar väl inte ihop nu av alla rykten om nedläggningar och försäljningar? Inte bara rykten längre. Jaså? Jag har fått reda på att det har lagts ett bud på tidningen. Redan? Eller jag menar, av vem? Som vanligt i den här branschen, allting är hemligt. Det kanske är du som har hunnit ragga upp en köpare. Nej, jag har varit på varenda bar och jag har inte ens en endaste liten miljardär i sikte. Gud, vilket underbart badkar! Och det är lejontassar också. Perfekt. Jag misstänker att det har varit sista natten med gänget här. Är du säker på att de inte bor kvar här då? Absolut. Ja, vad tycker du? Ja, den är underbar. Ja, men då så. Men du vet att jag bara inte kan säga ja så där. Nej, men Hugo måste väl tycka om det här han också? Du vet hur han är. Ja, men då får vi försöka övertyga honom lite grann. Använd din kvinnliga charm, det vill säga mutor, hot, utpressning. Ja? Anna, du vet mycket väl att du skulle avsky att bo i en trång etta i Vallentuna. Men bara för att bo med Hugo så. Ja, men det får du ju göra här också, men under mycket, mycket trevligare omständigheter, eller hur? Stolthet respekterar jag, men det får inte övergå i dumhet. Ja, men om du nu inte var du som la budet så har vi förbaskat bråttom. Ja, vi måste agera snabbt. Ja, vi får höra om det så fort som möjligt, Filip. Visst. Jag med. Hej då. Menar du allvar med att flytta till Göteborg? Ja, absolut. Tycker du ska avvakta lite? Vadå då? Nej, men jag säger upp dig och flytta. Ha lite is i magen. Vet du någonting som inte jag vet? Nej, men... jag skulle sakna dig om du stack. Du är ju min mentor. Kan du inte vänta lite? Jag vet inte om jag skulle ha någonting att tjäna på det. Har det hänt något? Ingenting som du och jag kan göra någonting åt i alla fall. Det här är faktiskt en av mina favoritkrogar. Vilken tur att jag valde just den här då. Det kanske inte var en slump. Nu får du berätta för mig varför du ville bjuda ut mig på lunch. För att du var den enda som var ledig med så kort varsel. Någonting att dricka före maten? En öl vore gott. Fröken? Kan vi få två öl, tack? Ja, visst. Ska vi slå oss ner här? Ja. Det var väldigt vänligt av dig att avsätta lite tid för min skull. Nyfikenhet är alltid en bra drivkraft. Tillsammans med hunger. Du är styrelseordförande i Probonia. Ja. Och jag är intresserad av att lägga ett bud på det goda livet. Men varför går du inte till din pappa? Han är ju också styrelseledamot. Tack. Tack. Jag vill inte blanda in familjen i mina affärer. Det är ju i och för sig en bra inställning. Faktum är att jag inte ens vill att pappa ska veta om det. Ja, det var kanske lite knepigare. Jag tror inte att jag kan undanhålla Karl en sån sak.
Jag har gått igenom det och markerat det jag tyckte var oklart. Mm. Bra! Bra jobbat! Sätt dig. Hur gick det förresten? Ja, jo, visst! Det gick perfekt. Hon älskar din lägenhet. Imponerande att du kunde få fram något med så kort varsel. Ja, det var Probonia som råkade ha en outhyrd lägenhet. Det var rena turen faktiskt. Men jag fattar ändå inte, om du ger dem en flashig lägenhet så blir det inte så svårt för dem att stå ut. Även om det går genom mig. Ja, du förstår, vår vän Hugo, han har vissa problem med stoltheten. Och? Ja, jag betvivlar ju starkt att han kommer att överhuvudtaget acceptera att flytta in i en lägenhet som du har föreslagit. Så Anna tvingas välja mellan att bo med Hugo i en bunker eller en fin lägenhet i stan som hennes fästman vägrar ta emot? Exakt. Är det inte som upplagt för vissa konfrontationer? Ha? Gissa vem? Anna. Hej. Hey. Nu ska du få höra. Okej, vad? Jag ska skriva kontrakt på lägenheten. Ikväll. Ikväll? Mm. Följer du med? Det vore mycket roligare om vi gjorde det tillsammans. Oj, vi kanske borde fundera lite först. Men det går inte. Det står jättemånga på kö för den. Till den lägenheten? Ja, till den lägenheten. Är det så konstigt? Det finns en annan lägenhet. Var? På Gärdet. Ja. Alltså den är inte jättestor och sådär, men den är jättefin. Vi kan nog åka och titta på den. Snälla, bara titta. Och hur dök den upp då? Det var Leo. Men vad spelar det för roll? Jag har ju sagt att jag inte vill ta emot någon hjälp från din familj. Min familj? Alltså han är en av mina äldsta vänner, Hugo. Ja. Jaha, och vad ska det betyda? Du säger ju att du skulle trivas var som helst bara att vara tillsammans med mig. Men vi är väl lika mycket tillsammans där? Anna, det går inte! Jag fattar inte vad som har hänt med dig. Först bara flyttar du ifrån oss och sen tackar du ner till en kanonlägenhet. Och allting bara på grund av att du är svartsjuk. Pappa skulle bli rädd att det kunde uppfattas som om man gav med fördelar. Det skulle bli svårt att få ett formellt bemötande. Nej, det är ju klart. Man vill inte gärna bli anklagad för nepotism. Finns det fler intressenter? Ja, och det är ungefär allt jag kan säga. Men ni kan väl inte ha hunnit börja förhandla än? Nej. Men om du är seriös i fråga om att köpa föreslår jag att du lägger ett skriftligt anbud. Hur lång tid är det på mig? Jag får inte svara på den frågan. Men vad ligger budet på då? Hur högt ska jag gå? App. De har förvisso väldigt god mat här, men inte så att det är värt att bli straffad för insideraffärer, eller hur? Nej, ursäkta mig. Men varför är du så sugen på att äga en tidning? Nya marker och det är en expansiv bransch. Det låter inte särskilt allvarligt. Det är det. Jag har tänkt igenom det här noga och kommit till en punkt i mitt liv där jag känner att jag behöver utvecklas. Och jag har genuint intresse för branschen. Jag förstår. Men som sagt, jag skulle vara tacksam om min familj hålls utanför där så länge det är möjligt. Det är viktigt för mig att få stå på egna ben. Då säger vi så. Nu har du chans igen.